Jag vill köpa tillbaka tant Nilsson. Tant Nilsson? Nu förstår jag inte. Ja, men farbror Berglund kanske kan hitta någon annan att skära i. Jo, för tant Nilsson har alltid sagt att hon vill ha en hederlig begravning. Jag ska säga det en sak, lilla Madicken. Jag har ingen som helst användning för tant Nilsson. Varken död eller levande, så du kan lugnt gå hem med dina pengar igen. Men varför? För att jag tyckte synd om henne. Men det sa jag ju inte till henne. Rent ut, som du kan förstå. Ja, så nu sånt skulle hon nog aldrig tro på. Aha. Men snälla farbror Berglund, ta de där pengarna och ge mig ett kvitto. Kvitto? Ja, jag vill att hon alldeles säkert ska veta att det är hennes egen kropp. Du är en liten snäll och envis unge, Madicken.